Varför spelar ingen TP längre? Hjärnornas kamp, Per Lagerkvist på en O3. Jag hade 5-0 i nian och 5-0 på NA. Satt längst fram i klassen och hade med mig penna. Jag kan varenda land, kniv i ben i varje hand. Och så spelar ingen TP längre. Hur fan ska jag hävda mig nu? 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 Hallå och välkomna till TP-podden avsnitt 235 direkt från Göteborg den här veckan. Och är du en sån person som tycker om den här podden lite mer än vad andra gör, så ser jag mycket gärna att du går in på patreon.com/tppodden. Då får du nämligen lyssna på alla avsnitt, inte bara varannan vecka. Du får också tillgång till över 20 bonusavsnitt. Alla gamla avsnitt som inte ligger ute i feeden längre kommer där pö om pö. Och du har möjlighet att bli livlina i podden så att vi kan ringa dig i brinnande inspelning och få hjälp med en fråga på någonting som du kanske är lite extra bra på. Med det sagt, idag så är rummet fyllt av både bekanta röster och debutanter i sammanhanget i mitt lag idag. Välkommen tillbaka, Hannes Bergman Trygg. Hej! Visst är det din liksom vanliga introduktion? Det är ett ljud jag gör väldigt, väldigt ofta. Det är så? Det är någonting jag brukar göra ibland när man träffar en ny person. Så brukar, om man samtalar lite, så brukar jag testa att göra. Och sen om de gör det tillbaka, då vet jag att vi kommer viba. Kommer ni klicka? Fan vad gött. Tack så mycket. Fan, jag missar tåget, kände jag där. Nej, det är lugnt. Jo, det kändes som att du lite liksom pikade mig där, eftersom jag inte hängde på. Jag förstår att det blev så. Ja, ja. Och det här var ingen machiavellisk plan som hade. Och jag vill officiellt be om ursäkt att vi startar så här, vår klubb. Jag vill att vi ska vara ett team och att vi ska vara glada. Kolla. Vi vara. Ja. Och jag tror inte, du är ju känd för att hamna i bråk i den här podden. Men det tänker jag inte heller att vi kommer att göra. Jag tänker att vi kommer ha en väldigt bra liksom konstruktiv jargong. Det tror jag också. Har inte du typ någon sån mansgrupps? Du är en del av en mansgrupp. Exakt. Är du inte det? Jo. En sån som vänder toxisk maskulinitet till potential. Exakt. Och det kan behövas. Så jag tror att vi kommer... Jag ser den direkt. Så att om den kommer liksom närma sig ytan, kommer jag hugga. Okej. Okay. Direkt. Då kommer jag säga... Det blir jättebra. Vårt motståndarlag idag, välkommen tillbaka till podden, Jakob Johansson. Tack så mycket. Din andra TP-match i det här sammanhanget. Det är det. Det är det. Vill minnas att du satt precis där. Ja, stämmer. I ett liknande rum. Ja. Trivs du med settingen? Ja, det gjorde jag. Jag vill minnas att jag vann. Ja, ja. Vill jag minnas. Så det känns tryggt. Betyder det att jag förlorade? För jag tror det. Jag tror inte vi var på lag. Nej, precis. Jag tror jag var på lag med Tina Bergeus. Just det. Jag tror du förnedring är ett starkt ord, va? Men här räcker det inte riktigt till. Nej, det var en jämn match, tror jag. Ja. Det var en jämn match. Det är ju helt vanligt TP idag. Är det liksom, känns det skönt att det inte är någon specialvariant? Eller hade du ju hellre sett något nischat? Nej, jag tror ju liksom vanligare desto bättre. Jag är mycket vanlig människa. Till skillnad från Hannes så är jag liksom... Jakob, låt mig ta det här. Han är verkligen mellanmjölkpersonifierad. Han är oerhört grå. Så att om det finns frågor, precis som du säger, ju tråkigare desto bättre. Nu är det här toxisk maskulinitet, det är lite så här att jag börjar bråka redan. Men det är också för att jag ser den här motsättningen mellan lagen, och den är alltid positiv. Okay. Så jag väljer att inte hugga på den. Okay. Men du tänker att om det kommer frågor om färgen beige, så kommer... Ja. 110%. Då kommer jag klara. Ja. Ja, men det hade funnits ett special-TP om färgen B. Det hade jag i och för sig tyckt var nice. Men annars är det så brett som möjligt. Ja, det är bra. Din lagkompis idag, debutant i sammanhanget. Välkommen hit, Åsa Lådus. Tack så jättemycket. Liksom, jag vill veta vilken mjölk jag är nu, Hannes.
Vad du är för mjölk? Oh, jag är inte nog bekväm med dig än för att säga så här. Jakob känner jag, så honom alltså aktivt psykologisk misshandel och kärlek i en härlig kombination. Men jag tänker mig kanske att du är, ja men du är väl någon jävla så här, du är någon PK, du är någon jävla almondmjölk, havremjölk eller mandelmjölk eller någonting sånt där. Mandel, jag säger mandel. Ja, jag är för. Tack. Men Åsa, du blev insåld här av Evelyn Mock till mig som en riktig quizmaster. Är du liksom en quizare ut i fingerspetsarna? Jag försörjer mig på quiz, så jag hoppas det. Det är ju en sak som känns lite dåligt för vår del. Eller så har jag allt att förlora här, både rykte och anseende och jobb. Om det inte jag och Jakob vinner nu. Plötsligt känns det bättre för oss. Ja, men känns det så att du har hög fallhöjd eftersom det är just frågesport? Liksom? Ja, väldigt hög fallhöjd. Fan, och debutant, så att jag har allt att förlora. Det måste vi liksom, i varje tillfälle där vi kan peta på det och liksom nämna det, just det, måste vi vara väldigt snabba här. Men vad ska jag säga, när du gör quizar och sånt på dina quizkvällar, vad är dina favoritämnen? Vad är roligast att quizsa om? Alltså ju somalier desto roligare. Somalier? Eller? Exakt. Ju somalier desto roligare. Ju somalier desto roligare. Just det. Ja. Ja, vinquiz. Nej men ja, men jag gillar ju smala quiz och jag skriver för det. Om somalier då? Uppenbarligen. Ja. Om somaliska somalierer. Ja, nej, vi släpper det. Tack Jakob. Jakob är nöjd. Okej, men nischat är bra. Nischat är roligt. Det är nog inte så bra för att det är inte så många som kommer på nischade quiz. Nej. Men det är roligt att skriva nischade quiz. Kan vi också bara så här initialt, nu när vi lär känna varandra lite grann, också säga att vi var på en dejt för 11 år sedan. Ja. Det var så vi träffades. Det var så vi träffades för första gången. Vilket scoop. Ja. Jag bara insåg det i stunden. Att jag såg bekant ut. Att du såg bekant ut, exakt. Fan, jag känner igen. Vill du berätta något om den dejten? Kommer du ihåg hur vi träffades? Jag kommer inte ihåg hur vi bestämde att du skulle gå på dejt. Jag gissade någonstans på internet. Just det. Är du bekväm med att jag berättar lite saker? Ja, jag berättar allt. All right. Så du hade vässade naglar, eller klippta naglar för att kunna rivas för att du är väldigt kinky. Du är dominant, tror jag. Eller tycker du om att orsaka andra sexuell skada och njutning. Så det kommer jag ihåg. Att jag det var vill understryka med samtycke här. Med samtycke. Det var därför vi inte sågs igen. Det är väldigt bra. Det var en dejt. Vi fikade lite grann. Jag lämnades med rivsår. Och sen så bara smög jag tillbaka in i djungeln. Och sen så sågs vi på andra long comedy när jag hade min debut 15 oktober. Ja, det är crazy. Det bara gick 10 år. Och sen så var du där. Du är ihärdig, måste jag säga. Det med seglevade stalker. Ja, precis. Väldigt långsam stalker. En gång var 10 år. Ja. Men så träffades vi i alla fall. Mm. Ja. Fan vad känslomässigt det blev på ett sätt. Det var en fin. Så det var tur att vi inte hamnade samma lag nu, för det kunde bli ännu jobbigare. Eller inte? Ja, då hade man väl suttit här och rådnat antagligen. Det blev bara en dejt. Det var bara en dejt. Ja, knappt en timme tror jag. Ja, nej, det var väldigt kort. Vi var inte tokiga i varandra alls. Men det är fint att vara här. Ja. Och jag vill också tillägga att sist jag träffade din nuvarande flickvän, eller din flickvän, punkt, så gav jag henne blommor också i hennes hem. Det var weird. För att jag skulle också dykt upp där, men jag var inkallad för jobb, så du bara kom in där och gav min flicka blommor från sen, mig, inte från dig. Från dig, och sen bara hängde. Och bara sa förlåt och fattade ingenting. Kan du ge Hannes de här? Exakt. Precis, jag nästlat mig in. Okej, det är för mycket nu. Jag höll på att skapa drama här. Jag kommer få stryk när det här kommer ut. Vi går vidare, snälla. Illa kvickt. Vi kommer att spela TP Family Edition idag. Helt vanligt TP. Lite mer alternativfrågor kanske. Hannes, du och jag kommer att spela den rosa tårtan. Mm-hmm. Åsa och Jakob, ni kommer att spela den orangea. Då återstår egentligen bara att slå tärning om vem som börjar här. Jag skäms inte. Jag kör trea för oss. Och... trea där också, ja, det är olidligt spännande. Femma och femma till. Oj, jävlar. Nu då, etta. Nu kan timmar. Inte misslyckas. Snälla. Fyra. Snyggt.
Då börjar ni. De kategorierna vi spelar som vanligt är geografi, det är underhållning, det är historia, det är konst och kultur, naturvetenskap och sport och fritid, eller lite vad fan som helst som den också heter, den orangea. Så varsågod och kör igång. När man har fyllt sin tårtbit så har man vunnit. Man behöver inte ta sig in i mitten, ingenting sånt. Okej. Okay. Jag tänker att du får börja slå, Jakob. Jag vill inte ta ansvar. Då slår jag och jag slår en sexa. Då har du ja, sport. Nej, det är ni som är där. Ni har underhållning, ja, eller nej, konst. Varför spelar ingen TP längre? Det är denna skamp. Jag kan ju inte vad de olika betyder. Så jag bara flyttar lite. Det här blev konst och kultur nu. Det är, vill du premiärläsa, Hannes? Det är det bästa. Åh, tack så mycket. Den lila. Ja. Åh, här, nu kommer den första frågan för kvällen, gänget. Men är den inte kryssad? Jag tycker jag ser det härifrån, men du... Nej, men nej, jag känner att den inte är kryssad. Vill du... Du känner att det där stora krysset på det lila där... Kryssade. Men det lila är ju inte kryssat. Nej, det lila, förlåt. Jag tittade på det rosa. Okej, toppen. Vi går vidare. Kul vi har, gänget. Okej, vi ska hitta en liten lapp. Jag hittar en här. Hur många strängar finns det på en cello? 4, 5 eller 6? Oj, har du spelat cello någon gång? Nej, blockflöjt. Blockflöjt? Inga strängar. Inga strängar. Nej. Och blockflöjt. Den hade jag tagit den frågan. Ja, det hade vi. Har du spelat fiol? Nej, jag har inte spelat ett enda... Jo, jag har spelat bas. Det är ett stränginstrument i sig. Mm. Det är fyra strängar. Men inget stråkinstrument. Skryt. Nej, men jag tänkte om vi liksom tänker hur många, om vi kan ett annat stråkinstrument och hur många strängar det är, så tänker vi större eller mindre beroende på hur det håller sig till cellon. Det är ju fyra stycken på en fiol. Mm. Det skulle jag tro. Mm. Säkert. Vad hade vi för alternativ, Hannes? Vi hade fyra, fem eller sex. Alltså, har du någon känsla? Fyra känns. Ja, köp fyra. Ja. Vi låser in fyra. Rätt svar är fyra! Wow. Det är bara att köra vidare. Alltså. Mycket bra. Otroligt. Vi får ingen plupp om inte är på törna, va? Ja, det är så det funkar. Eller? Ja, det är bara plupp på de så kallade högkvarteren. Okej. Ja, jag slår på. Så nu har ni ju pluppchans då på den orangea. Då tar vi den chansen. Tycker jag. Vad är både namnet på målkulan i Bull och smeknamnet på den före detta boxaren Anders Eklund? Jag vill säga Lillen. Anders Eklund? Ja, jag tror också Lillen. Ja. Det är min näst bästa Anders Eklund. Ja. Den här. Han är näst mest känd för boxning. Är det samma person? Nej, det är inte samma person. Det hade varit fint om de hade presenterat honom som boxaren Anders Eklund. Det är änglamördaren. Ja, okej, okay, tack så mycket. Tack så mycket, jag uppskattar det. Är änglar ett svar? Lillen är ett svar. Lillen, det är helt rätt att ni gör en första plupp. Grattis, snyggt jobbat, gänget. Boxningsfråga också. Stiligt. Ni kan cello, ni kan boxning. Det är verkligen två ändar av ett långt, långt spektrum. Renässanspersoner, helt otroligt. Det får man verkligen säga. Ja, det är bara kör vidare alltså. Då ska vi se. Var du konst eller underhållning? Det är valet igen. Ska vi testa en underhållning? Ja. Det är rosa, va? Ja. Har du rosa, Hannes? Vilken fiktiv familj har medlemmar som Morticia, Wednesday och Farbro Fester? Familjen Adams. Jajamän. Ja, det stämmer. Snyggt jobbat. Gud, vilken roll ni har på. Vad kul det måste kännas för er. Det känns helt okej. Ja, just det, men det hjälper sen att få en orange. Ni kan inte få mer än en, men ni kan få en konstfråga, eller ni kan såklart ta sport ändå. Men, Vad känner du? Vi kan väl testa sport, bara för att ge dem en chans. Vi gör det. Vilket av de här länderna har inte varit värd för både fotbolls-VM och OS? Sverige, USA eller Sydafrika? Det måste ju vara... Sverige har haft båda. Ja, Sverige har haft för båda. För länge sedan. Nu ska vi se. Sverige, USA har haft bägge. Mm. Och vad var den sista? Sydafrika. Ja, Sydafrika har bara haft fotbolls-VM. Ja, exakt. 2010. Ja. Yes. Så Sydafrika låser vi in. Det gör ni helt rätt i. Och det är ännu ett rätt svar. Och det är bara att köra vidare. Va? Nämen! Heja er! Slå igen. Mm.
Vem är av personen du har spelat med? Är det någon som är så särskilt positiv när, den, när de andra ja, vinner? Som är så eller, väldigt uppmuntrande? Den går dit, ja. Ja, det finns ju absolut de som har liksom noll tävlingsinstinkt. jag har ingen på rak arm. Vi går till blå nu. Men jag ska fundera. Jag återkommer. Det låter väldigt gulligt att ha noll tävlingsinstinkt. Ja, ja, men att det verkligen är liksom att de kunde inte bry sig mindre om de ens försökte. Liksom. Men, hur känns det för dig? Liksom? Är det frustrerande eller kul? Eller? Beror på. Ja. Det är från dag till dag, det är från sammanhang till sammanhang. Vänta, fortsätter de nu? Ja, de fortsätter. Har du en blå eller ska jag ta en här? Ta en blå, min vän. Vilken bergskedja kallas världens tak? Bergskedja? Världens tak. Alltså om vi ska ta den i snitt högsta borde det vara Himalaya, om det räknas med kedja. Det låter också tänker jag. Rätt. Himalaya. Vi tar det, ja. Absolut. Det är ju världens tak på nepalesiska. Ja, det låter... Ja. Är det sant? Nej, ingen aning. Men alltså, det låter Himalaya väldigt så. Alltså, det, låter, det var det jag låter. Det låter som att det betyder typ det. Ja, det låter som att det borde göra ja, det. Eller hur? På något. Om det inte gör det så är det någon som har missat. Ja, precis, precis. Ja, alltså, vi har... Ja, det är... Jag har inte sagt för en grattis på kvinnodagen. Åh, oh, tack. Varsågod, allihopa. Det är den 8 mars idag. Wow. Det är det faktiskt. Ja. Stort. Ja. Fuck. Kan vi gå på gul nu eller? Vi kan slå igen va? Mm. Nej, vi kommer det kan ni. Vi kommer inte till gul. Nej, men ni kan slå igen ja. På vägen mot den blå eller. Nu lite natur eller lite konst. Ja, vi kör lite den. Vi är på grön nu och då tänker jag mig att jag läser följande fråga. Vilken hastighet motsvarar Mach 1? Som ni vet, man snurrar runt till så här, astronauter snurras runt i ett litet rum. De behöver uppleva Mach. Vad är Mach 1, mina kära vänner? Hastighet. Alltså behöver det vara liksom en siffra? Och vilken enhet kan vi konvertera till i hastighet? Men är det så? Ni vet, ljudets. Jag tänker också hastighet. Att det är ljudets hastighet. Ja, exakt. Men jag känner att vi kan säga ljudets hastighet. Mm. Det svar jag skulle acceptera var, ni vet, man är 7 och sen köper nya skor och sen springer och känner sig jättesnabb. Jag gillar det. Vad var svaret, sa ni? Ljudets hastighet. All right, whatever. Ta en till plupp eller någonting. Det var rätt. Ja. Herregud, vad är det som händer här? Fan vad kul för er. Mm, precis. Fan, vi har lite... Slå igen. Han är lite ja, jag slår igen. Ja. Det går inte så bra för er. Många är rätt, inte så många pluppar. Slå igen. Ja, det är bra att köra vidare på de här... Ja, men vad fan. Ja, pluppchans. Gul, vad är det då? Det är historia. Oj. Och frågan är så här. Vilken historisk figur kallas också jungfrun av Orlän? Eller... Orlean. Lite oklart. Det ser inte ut som att det ska vara Orleans. Utan Orlea. Kanske. Inga årtal och sigelse alls. Nej, ingenting. Okej. Men om vi gissar på franska rimliga jungfrur i historien. Säg dina topp 5 jungfrur. Alltså jag tänker inte slutshamea dem. Så jag vet inte vilka. Nej, jag kan jungfru Maria. Sen är det stopp. Men Jeanne d'Arc då? Eller något sånt? Ja. Ja. Vi drar till med Jeanne d'Arc. Det är givetvis rätt. Det var det sjukaste. Gjorde du en sån Jeppe Rönndahl där man bara låtsas att man inte kan och sen vet man egentligen precis? Eller va, det finns något som heter killgissa och tjejveta. Jag vet inte om det var jag gjorde precis. Det kan mycket väl vara. Jag är rätt glad. Hör 8 mars gänget! Kom igen! Ja, det var... It's amazing. Ja, nu har vi inte mycket att välja på. Gå bort åt dig nu. Så att din får jag eller ska du? Läs du något svårt. Okej. Okay. Mm. Nu är det konst och skit. Det här låter kanske svårt. Mm. Mm. Vad heter radioprofilen och författaren till seriealbumen Kunskapens frukt och Prins Charles känsla? Det är Liv Strömqvist. Mm. Det stämmer. Yes. För snabbt svar, men ja. Absolut. Stämmer väldigt bra. Mm. Bra serie. Snyggt jobbat. Får ni in till plupp då? Nej, vad måtta får det vara. Ja. Blå ja. Eller rosa?
Nej, men vi knallar bort. Det är väl rimligt. Grattis, här kommer sant eller falskt. Ja. Döda havet kallas så för att alger och fisk inte kan leva i dess vatten. Är det sant eller är det falskt? Och där sätter vi stopp den här veckan i den här feeden. Och vill du höra resten av det här avsnittet och varje avsnitt varje vecka i sin helhet, så går du in på patreon.com/tppodden. Där hör du resten, där hör du alla avsnitt, där kan du bli livlina också till podden. Och nu avslutar vi med vad ni kan höra mer av de underbara gästerna från veckans program. Jakob, om man vill höra mer av dig eller se mer av dig, vad gör man det smidigast? Och då får man nog gå och kolla på stand-up i Göteborg på någon härlig klubb. Mm. På Älskratt och på Hannes klubb, Potatisen, ja. På Ridå. Finns det några fler stan? Inte som är värd att nämna. Han menar min klubb. Ja just det, du har en klubb, men den är väldigt nystartad. Den är aldrig vatt. Så där har man aldrig kunnat se mig, för att vara ärlig. Nej. Men typ det. Mm. Annars syns jag inte så mycket. Hannes? Jag heter Pojken med tramsbyxorna på Instagram och jag driver klubbarna Stand-up Ridå, som ni hittar på sociala medier, samt Göttmos Stand-up, båda de här, måndagar och onsdagar. Göttmos måndagar, Ridå onsdagar, på restaurang Potatisen som ligger på Andra Långgatan, en liten tvärgata till Andra Långgatan. Så där hittar ni oss. Det har gått väldigt, väldigt bra. Vi har jättemycket folk nu. Det rekommenderas att boka bord innan ni kommer. Jag är väldigt tacksam och glad om ni kommer dit. Sen vill jag också slå ett litet slag för kvinnor. Och kvinnor som startar nya stand-up-klubbar. Åsa? Tack för den segwayen. Tack så mycket. Ja, Åsa, om man vill se eller höra mer av dig, vad gör man det bäst? Ja, Instagram är väl utgångspunkten. Jag heter quizmistressgbg där. Och så kan man se mig på torsdagar kvällar på Klubbkant, som är en open mic-klubb som är nystartad. Ställe. Tack. Den bästa pizzan jag kanske ätit. Ja, det ska jag hälsa Jens på Castello. Och den ligger på Castello vid Prinsgatan i Göteborg. Och sen kan man gå på quiz hos mig på tisdagar och onsdagar klockan 7. Tisdagar Oliver Dahl vid Svingen och onsdagar på Rockbar. Grymt. Så vill man höra dig vara lite mer i bara ställa frågor-roll. Så gör man exakt. Det där. Och inte lyssna på det här förbannat otrevliga när du sa rätt hela tiden. Det kan vara skönt att slippa också. Alltså jag brukar ju säga rätt så i slutet av mina quiz. Spoiler alert. Aj. Det är det konceptet. Gå tidigt. Men man är välkommen om man bara vill gå därifrån och inte veta svaret. Det är genom hela den här podden, det snyggaste måste jag säga var något du tog oss, och det var det uppenbara med parkeringsplatsen som jag var så här, själv när du uppenbarligen när du säger det. Alltså, jag kunde inte få upp meningen i mitt huvud. Jag tycker att det är en trombot ställe. Kan det vara ett örik i Stilla havet? Nej, alltså jag kunde inte processa orden i den följden de var. Alltså jag kunde inte. Köper man sommarboende på Epstein's Island? Vad är det? Vad gör japanerna? Jag lägger upp skämt också, kommer jag på TikTok. Jakob.standup, Jakob med K. Jakob, grym skämtskrivare. Om ni tycker om snuskig och också jättevälskriven humor, han är perfekt för det. Kolla in honom. Den här med Bendeljol på spåret. Ja, den borde jag göra. Om ett par, om en vecka eller två kanske. Hittar den där. Hitta många snabelan där det är hemska ord och sånt där. Det är så man får hålla på TikTok. Just det. Och mig hör ni såklart varje lördag på TP-podden. Ni hör mig också varje fredag i podcasten Män i grupp. Och varje tisdag i podcasten Midnattsmingel. Jag vill verkligen slå ett slag för att ni börjar prenumerera på den inne på underproduktion.se/midnattsmingel. Så hörs vi nästa vecka. Ciao! Hej då! Tack.